stor värvning. Och här då, Hammarbys hörna. Ja, det kommer 1-0-målet för Hammarby! Och det är Gustav Ludvigsson som gör Hammarby så allsvenskans första mål 2022. Hammarby, 18 minuter tog det innan målet kom. En fenomenal hörna från Jas som letar sig hela vägen till bortre delen av straffområdet där Ludvigsson löper. Jag tror det är Lingman som är ansvarig för Ludvigsson, följer honom en bit på vägen men inte hela vägen. Det försvarsspelet är inte gott nog. Hörnan finns slagen, nicken från Ludvigsson, klinisk ledning, Hammarby, en faktum. Men jag skulle vilja säga att basen till och grunden till det här målet är det tryck som Hammarby lyckas åstadkomma. Där man inte bara vispar in inläggen från sidan utan man försöker spela in dem längs backen samtidigt som vi ser Kennedy Bakircioglu och Hasse Eskilsson glädjas åt målet. För att man försöker spela in bollen längs backen, då får man många hörnor. Jag tror det här var tredje och alla tre hörnor har varit av kvalitet. Här kommer det Ali. Se om Helsingborg kan svara med att flytta upp spelet. Ja, en kelgris har blivit Gustav Ludvigsson i Hammarby här för att alltså göra 1-0 målet. Yes. Och där då just till Ludvigsson. Gott om plats för Besara. Besara. Bojanic får med sig bollen där. Ja, till Ludvigsson igen som är offside. 2 gånger om som Hammarby lyckas hitta gott om plats. 20 mål har han gjort på de här 2 säsongerna. De 2 senaste för Hammarby. Snacka om succévärvning från Örgryte. Det var inte många som trodde att han skulle vara den poängproducenten när han kom från Örgryte. Man visste att han var hårt arbetande. Och dessutom veta att Ludvigsson bidrar hela vägen ner till egen mållinje om det krävs i det defensiva arbetet. Och även så målfint här också. Och många målpass har han också gjort. Och här spelar ju fram Besara fint. Bättre kvalitet.